ordkunskap med exempelmeningar till framåt C, kapitel arbete, sidan 55. Att få nya möjligheter, det betyder att man får nya chanser, fler chanser. På engelska opportunities. Här är singular, en möjlighet och möjligheter. Nya möjligheter. Ny är ett adjektiv och det blir ett A när det är plural på substantivet. Vi har en exempelmening. Man får alltid nya möjligheter om man studerar. Död, att dö. Död är ett adjektiv, men det går inte att böja. För om man är död så kan man inte bli mer död. Att dö är verb. Och i presens dör, preteritum dog och supinum dött. Och det betyder att man inte längre lever. You are not alive anymore. En exempelmening. Min mormor är död. Mormor är min mammas mamma. Svår, svårare, svårast. Svår är ett adjektiv och man komparerar svår, svårare när man jämför, komparativ, compare, två saker. Och svårast, det är mest svår. Man kan säga det är svårt. Då blir det ett T på svår. En exempelmening. Det är svårare att lära sig att cykla än att gå. Nästa ord, ett verb, att lära sig. Ett reflexivt verb. Du måste alltid ha sig tillsammans med lära. I preteritum lärde och supinum lärt. Och jag glömde presens. Det är lär. Lär sig. En exempelmening. Det är svårt att lära sig svenska. Här fick vi både svårt och att lära sig. Att trivas, också verb. Trivdes, preteritum. Trivs i supinum. Det betyder att man är glad med något eller på någon plats. Jag trivs på mitt jobb. Jag trivs med min lägenhet. Det är något man tycker är bra. Det heter trivs i presens, trivdes i preteritum och trivts i supinum. Vi har en exempelmening. Jag trivdes på mitt gamla jobb. En inriktning, det är ett substantiv. Det kan finnas flera i plural. Inriktningar. Och det betyder att det är en speciell väg. Ett speciellt område
om man tänker studier. Och en exempelmening kan vara: när man börjar gymnasiet väljer man en inriktning, till exempel ekonomi eller naturvetenskap, science. Vården, det är ett substantiv och det är ett ord som man oftast bara säger vården. Jag kan få vård om jag är sjuk, men när man säger vården så menar man oftast när man är på sjukhus eller vårdcentraler eller på ett äldreboende så får man vård. Allt det är vården i Sverige. En exempelmening kan vara: Sverige behöver många människor som kan jobba inom vården. Alltså jobba på sjukhus eller äldreboenden, gruppboenden, vårdcentraler. Man behöver många människor för det finns många jobb inom vården. Att söka är ett verb. Jag söker en kurs, det är presens. Sökte, preteritum, och sökt, supinum. Och en exempelmening: han sökte till sjuksköterskeutbildningen. Det här var ett jättelångt ord och svårt att uttala. Men när det är svåra ord att uttala så är det bra att träna att uttala ordet rätt. Och till hjälp kan man dela ordet i stavelser. Och det gör man genom att titta på vokalerna. En vokal i varje stavelse. Så är det mycket lättare att få med alla ljud. Sjuk, sjö, tesh, ge, ut, bild, ningen. Sjuksköterskeutbildningen. Så kan man träna när man ska uttala långa ord. Så det är många ljud också i det här ordet. S och J blir sch, sch. S och K också ibland sch. Sjuk, sjö. Tesh, R och S blir sh. Ke, ut, bild, ning, N och G, ng. Ng, det svåra ljudet i svenska. Ng, N. Sjuksköterskeutbildningen. Där du. Vi fortsätter med ord. Att bli antagen. Det är ett verb och själva verbet är ju bli. Och antagen, det är när man får börja på något. Till exempel en kurs. Man får en plats i en klass eller kurs eller praktik. Och en exempelmening. Han blev antagen till sjuksköterskeutbildningen. Och här har vi själva verbet bli och i preteritum blev. Presens blir och supinum blivit. En praktik, det är substantiv, och verbet att praktisera. Och det är när man får prova på att jobba. Det kallas att man har praktik. Och en exempelmening.
Det är bra att praktisera innan man börjar jobba. Ett äldreboende, det är ett substantiv och det betyder att det är ett boende för äldre människor. Äldre människor som behöver hjälp i sin vardag. Kanske med duscha, laga mat och sådana saker. Och då kan de bo på ett äldreboende. Ett exempel. Min kompis jobbade på ett äldreboende förut, alltså tidigare. En termin. Ja, i Sverige så räknar vi skolterminer från augusti till december. Det är höstterminen. Och vi har vårterminen från januari till juni. Det är då skolorna är igång. Och en exempelmening. Många kurser är på en termin. Nästa ord, en kropp. Och det är också ett substantiv. I plural, kroppar. Och vi har ju en kropp. Det är våra armar och huvud och ben och mage och tår och fingrar. Det är våran kropp. Och en exempelmening. Kroppen är fantastisk. Tänk vad mycket som fungerar i kroppen. Jag tycker det är helt fantastiskt. En sjukdom, det är när man blir sjuk. Att bli sjuk, då får man en sjukdom. Substantiv, verb. Att bli sjuk. Att vara sjuk är också verb. Det heter i plural sjukdomar. Och ett exempel. Cancer är en hemsk sjukdom, a terrible sjukdom. Nästa ord är adjektiv, gammal, äldre, äldst. Och gammal är positiv form, äldre är komparativ, compare på engelska. Och äldst är superlativ. Och här kommer ett exempel. Min syster är äldre än min bror. Och här har vi då komparativ formen på adjektivet. Och man jämför en syster med en bror. Man compare, då använder man den formen på adjektivet. På riktigt, ja, vad är det för något? Det är ett uttryck. Det är när något inte är sant. It's not true. Om det är inte framför, inte. På riktigt. Om det är på riktigt, då är det sant. True. En exempelmening kommer här. En del filmer är inte på riktigt. Till exempel E.T. Inte på riktigt. Inte sant.